Alltså jag står alltså, ju på den. 1, 2, 3. Ja då. Du landar i butiken här, ser det ut som. Mm. Det är lugnt här, ingen landar. Gott det. Nu kommer det då. Några skar. Det är ett par nere vid husen i alla fall. Ja, det är Emily. Det går bra. En till där. Ja, men hur? Hur kan han inte dö där? Det är helt sinnessjukt alltså. Det fanns en, jag har minus, så finns det en big också. Nice bro. Han är precis framför detta huset. Jag ser så. De är två. Ja. Han är HS-ad en gång. Men han tog rätt bra träff på mig. Snabbunda. Åh, oh, shit. Över dig, uppe på taket. Woof, vilket hos. Piken mot mig. Faran. Har du en RPG-skott? Tyvärr. Okej, okay, okej. Okay. Det är två här nere. Kom igen. Precis över huvudet på. Precis över på igen. Oh my god, vad nära. En knockad. Ja, då så. Nu åker vi med han här. Nice bro. Nice, nice. Här, jag tar min också. Jag har 8 nu. Aha. Halva chatten är ju spansk typ. Leon, du laggar min röst mycket. Nej, inte just nu. Okay. En är golvan. Nice. Är de på Trump eller? Ja. Jag dödar han. Han spolar uppe med en. Han sprang inte som jag tänkte. Ja, mini-Trump. Ja, mini-Trump, sorry. Bad calls. HS-ad. HS-ad igen. Snyggt. Tjena, Bamse. A triple rocket. Det är så pass alltså. Du är det stående jämte mig och siktar på dig. Vänta, jag laddar om. What? Jag har ingen aning vad han höll på med här. Nej, kan man ändå se. Någon sniper på mig också. All right. Jag antar att de är mot berget, mot northwest eller någonting.
Ja, oh, okej, okay, de kanske ju... North, ser du en stor boss? Ja, exakt, ja. Jag kan inte göra så mycket. Vill du ha sån så finns det. Bolt. Lugnt. Jag missar ändå så slängerna. Du får reviva mig när de väl träffar. Ja. Ja, jag vet var Timrå ligger också. Aspolut. Tack Simon. Tjena Hanso. Tjena Sonny. Tjena gaffla man. Tjena nice game. 90 pers som är inne och kollar. Fan kring ser ni. Oj, oj, oj. Och där 263 meter så fick han sitta ner. Vill han rocket ride it eller? Ja fan vi kör. Vi kör man. Okej. Okay. Jag är inte så bra på rocket ride eller talat men. Nej det är bara chansen. Sikta på min media när jag är högst upp så. Ja. Och lägg iväg där. Okej, okay, ett, två, hoppa. Nära. Ett, två, hoppa. Nära. Nej. Ett, två, hoppa. Fan, jag träffar okay. På sidan. Vad har minis, eller? Ja, gärna. Han finns inte längre. Nej, okej, då så. Tjena Fortnite-grabben. Ja, jag har varit utomlands. Det är ju därför. Så lagligt. Det är ju två kvar där borta alltså. Mm. Det är bara de två kvar alltså. Ja, ah, det är det. Alltså det vore ju underbart kul att bli Rocket Rider dit. Vill du det eller? Jag tror inte ens du kommer kunna nå hela vägen, men... Det märker vi. Ja. En är nere nu, så passa på. Okej. Okej. Okay. Stå still. Ja, hoppa! Åh, oh, jag var på alltså, det! Alltså, det är så sjukt. Ett, två, tre! Kör mig mot 330 istället. Ja. Okej. Okay. Ett, två, tre. Nej, vad nära det. Ett, två, tre. Alltså jag står alltså, ju på den. 6.5 hours late. Ett, två, tre. Ja då. En är knockad. Oj! Jesus, vilken vinst! Baby! Asså, jag tog snipen uppe på rocket, va? GG-chatten, alltså! Glöm inte subba på kanalen och likea streamen, vilken vinst!